Wire network. Wire network ju. Networker är en specialist som har kompetens att åtgärda större data relaterade problem och kan ha olika arbetstitlar. Till exempel kan en networker kallas för Global Product Manager eller IT Technical Project Coordinator. Arbetsspråket för networker är oftast engelska och det krävs mycket goda kunskaper i engelska, både i tal och i skrift. Fluent in English, both written and spoken. Networkers arbetar oftast som konsulter som hjälper till med att säkerställa kundernas backupmiljö. Personliga egenskaper som krävs är bland annat de som jobbar med networkprogram tjänar 44 700 kronor per månad. Tack.